Arbetsgivaren har ett långtgående ansvar när det gäller att anpassa arbetsplatsen, ta fram anpassade arbetsuppgifter och att arbeta förebyggande på den enskildes arbetsplats. Och det är samma ansvar idag som har funnits tidigare för arbetsgivaren. Tyvärr är offentliga arbetsgivare särskilt dåliga på att följa det här. De säger bara nu i nedskärningarnas tider att det finns inga mer andra jobb, det går inte att anpassa något mer, och därför sägs människor sjuka upp. Många sjuka sägs upp just nu. Och det kanske du inte känner till, för jag känner till många sådana. Att vara sjuk är inte en grund för uppsägning. Däremot om man får en permanent sjukersättning, alltså en icke-tidsbegränsad sjukersättning eller en förtidspension, så har det varit en grund för uppsägning. Och det var den ordningen som gällde tidigare, där man efter en lång tid av, eller ett år eller två år av sjukskrivning, förtidspensionerades och därmed blev uppsagd från sitt arbete. Sjukdom i sig är inte en grund för uppsägning. Men det här har både du och socialförsäkringsministern fått en bakfoten när tidsbegränsad sjukersättning skulle ge grund för uppsägning. Det var den icke-tidsbegränsade. För tidsbegränsad sjukersättning, då fick man behålla sitt arbete. Och det här har ni spritt felaktiga uppgifter.